Ordföljd med bisats i början 2. Där jag bor. Exempel. Där jag bor finns det ingen hiss. Där jag bor finns det ingen hiss. Där du jobbar ligger många kaféer. Där du jobbar ligger många kaféer. Där jag tränar är personalen trevlig. Där jag tränar är personalen trevlig. Där vägen svänger ligger mitt hus. Där vägen svänger ligger mitt hus. Lite grammatik. 1. Den understrukna bisatsen är ett platsadverbial. 2. Adverbet där fungerar som bisatsinledare i bisatsen. Kommentera gärna filmen och läs mer om ordföljd på min blogg www.svenskamedkalle.com. Ha det så bra, hej då, vi ses snart igen.